Rotentenholz. Schnellbusbad? Nee. Route 01. Schnellbus Bayersberg. Yay! Hallo allesammans och välkomna tillbaka till Let's Play OMSI 2. Och jag lyckades hitta 30S efter många om och men. Så att säga. Jag ska bara ställa fram tiden lite snabbt här så ska jag ta och berätta en story. Då kör vi. Oj. Normal växel det vill vi inte ha. Sådär. Ja, oj vad hände med vädret? Jag vet inte. Jag lyckades i alla fall hitta linje 30S efter många moment. Jag höll på att så här kolla i min färdplan och jag liksom jag hittar ingenting. Jag hittar bara 301 och nu alla de här. Och sen så kollade jag lite mer noga till slut och jag får rätt över. Som ni ser, det står 301 där. Det är lite roligt. Och det är det jag menar. Guten Tag. Eine Tageskarte hätte ich gern. Ich hätte gern einen normalen Fahrschein. Eine Tageskarte, bitte. Ich hätte gerne eine normale Fahrschein. Danke. Einen normalen Fahrschein. Danke. So, du skal se erstmal auf den Fenster, så att det är bröst lite. Sådär. Som ni ser så står det 301 där, men på min så står det ju 30S. Och det var det här som var hela grejen, att om man kollar när man så här ska välja linje i timetablen, då står det linje 301. Men då kollade jag lite mer noga på hållplatserna. Och då stod det liksom att när kör jag in, till exempel inte in på plats till Freiheit, vilket 30S inte gör. Och då tänker jag, aha, då måste det vara den här. Och så kollar jag lite, då står det terminusen. Vad står det nu? Bayersberg Hauptbahnhof S. Och då tänkte jag, ja, men då är det ju den här. Så då har jag hittat rätt till slut. Jag höll på att söka och gå in i filen och se om det var något så här samma som, ja. Samma som Vanderbuss och Ski Express och de här. Men det var det inte, utan den fanns där bara att man behöver kolla lite extra noga. Så till exempel nu är nästa stadsbuss jag rider direkt. Och det var det jag kunde kolla till exempel som då när jag körde 221. Och jag inte åkte in vid Steinhuglabergmannen utan jag åkte direkt till Lärkenvandklam. Och då behövde jag ju ändra och då kunde jag ju välja så här first stop och då kollade jag på de hållplatserna där och då såg jag att det var liksom här, inte mellanrum direkt men alltså att Sankt Nikolaj och sen direkt Steinhuglaj. Och då visste jag att då var det den. Och då stod det ju S där efteråt också och då tänkte jag, då har jag äntligen hittat. Men den åker ju inte på natten den här. Nu ser det väl lite natt ut eftersom att det är så tråkigt väder. Men klockan är, ni kanske ser det där uppe, men det står 07:11:50. Och ja, den här bussen, det är ingen nattbuss utan det stod på, jag läste på den där pdf:en till som var liksom så här handboken till Bad Kinsow. Och då läste jag att vid rusningstider så går det en expressbuss som linje 301 som liksom kör direkt till Bad Kinsow och så där och bla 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 och lite sånt. Och sen så kollade jag så här hur lång tid det tar att köra och där står det även takten, alltså hur långt det är mellan så här, alltså hur långt det är mellan turerna så här. Och då stod det så här, det stod någonting på tyska, jag kommer inte ihåg, men det stod typ speciella turer under rusningstid. Så då tänkte jag, jaha, då spolade jag väl fram till rusningstid så här. Och då gick jag först till klockan typ 16 eller någonting så här. Och då kollade jag ju inte tillräckligt noga och sen så gick jag tillbaka till typ klockan 7 eller någonting. Och då kollade jag lite mer noga och då såg jag ju det här med att det stod S och att det inte var lika många hållplatser. Jag ska bara sätta på ljus. Det är lite så här grått och mörkt. Men helljus behöver jag dock hitta på. Så jag hittade äntligen 30. Så jag trodde liksom så här att nej men nu kan jag inte köra den. Vad ska jag göra då? Det är liksom två delar kvar i Bad Kinsow. Jag måste ju göra något. Jag tänkte visst, jag kan säkert göra någon challenge eller något genom att köra typ 311 med dubbelledbuss, men det kan jag lika gärna göra någon annan gång.
Men jag liksom, om jag lika gärna kunde göra det någon annan gång, kunde jag lika gärna gjort det nu. Men så hittade jag ju till slut 30 efter så här, jag så här, gick ut och in i om sig hela tiden så här och så. Men att kolla lite noga är bra. Men det borde de fixa, de som har gjort den här mappen, att det står 30S istället för 301. För jag kollade så här på alla linjer och då kollade jag först en gång och då såg jag inte 30S. Och sen kollade jag en gång till och då stod det 301S. Och då tänkte jag, ja men då måste den ju finnas ändå. Så det är ju, ja, väldigt märkligt att de inte har skrivit 30S istället för 301 bara. Vanstedt. Men visst, den är ju som 301, bara att den går här istället för vid Sankt Martin. Och den går inte in i Sastoff heller, utan den går liksom direkt där. Det laggar lite och det kan bero på vädret, så jag ska bara ställa in. Hallå. Best weather. Hallå. Darkness in the bus. Tack för skön. Ja, men visst. Hallå. Eine Tageskarte. Eine Tageskarte. Danke. Ich hätte gerne eine Tageskarte. Eine Tageskarte. Dankeschön. Ja, det ser ut som det är lite laggigt och det kan bero på vädret. Oftast när det är så här regn så brukar det vara lite laggigt, så jag tar typ... Vad har jag i framerate just nu? Okej, den var inte så rolig. Vi tar Summer-like. Vi tar Bestest Better. Ja. Det kanske hjälpte lite. Ja, lite. Men det brukar oftast vara att jag är liksom nära Bad Kindshof, att det är liksom det största stället. Så när jag kommer typ, ja men typ ut mot Talhamn där, då brukar det inte vara lika laggigt, för att då är det inte lika mycket objekt och sånt som är i vägen. Sen åker jag direkt till Naberg också. Ja, det är grönt. Håll snälla. Yes. Jag kan dricka lite vassare ändå. Jag ska vara närmare om 10 sekunder. Ja, jag kör in i resten. Det är inte så långt egentligen mellan Sastorp och Närväg. Eller om man åker in i Sastorp, men alltså korsningen där. Det är bara att det är en massa berg. Det är ju Sankt Montinberget som är vägen, och så här så kommer det ut massor, så måste man köra runt. Nu ska vi se, är det någon som är på? Det är ingen som jag verkar som. Det står nog i slån här. Hallå? Hallå? Morgon? Morgon? Så, då tycker jag att det här stället har ni ju sett rätt många gånger, så vi såklart fast forwardade. 0,4 av ljuset här. Just det, lite vatten vet du. Alltså jag vet inte om det hjälper nu. För att det är grönt där. Där jag ska köra. Och rött där då. Nu blir det rött där. Då kör vi fast forward. Nu då. Jag fast forward om ett år. Aha! Jag stannar inte ens vid Fichtenkogla tränke, utan den kör jag bara förbi. Kör direkt till Talhamn.
Så där, då var vi framme i Talham. Och som ni kanske såg så stannade jag inte vid Vittekoglatränke. Och det var så det stod på timetablen att jag ska inte stanna på Vittekoglatränke, Triple B. Utan man kör direkt i Talham och passerar den. Vet jag inte hur det blir här, jag stannar väl vid Eisenberg eller? Ja, det gör jag. Och sen där vid sidevisen, då kör man ju av så här så att man kör inte med 301, utan man, för jag menar 301, den kör ju in och kör liksom i Bergsbergs centrum ett tag. Men den här 30S, den liksom kör på någon motorväg så att den kommer typ direkt till Bahnhof, eller den kommer till Gewerbepark och sen Bahnhof. Men jag märkte att det var väldigt tight tidplan. Nu kanske, eller jag har en halv, jag har 30 sekunder tills jag kommer till Tallinn Iceberg. Det var inte så lång tid mellan Narberg och Tallinn. Därför är jag en minut sen. Ska ta kort också. Vad står där uppe? Det är inte många hållplatser alltså. För den skippar ju så många och sen liksom kör express. Det är ju en expressbuss. Eller det är ju det som S:et står för. Snällbuss. Alltså snabb, snabb. Snäll betyder snabb, snabb buss. Hallå. Det var man nu säger. Narberg och Talham, det var bara 4 minuter emellan. Det tyckte jag var lite tajt. Oj! Tack. Yes, så jag stannar vid här väg. Ja, det är ju nästan då. Och sen sidevisen tror jag. Yes, och sen direkt Weissbergvägen på Gewerbepark. Varför får man så mycket tid just här? Jag fattar inte. Nu står det att jag ska vara vid Herberg på 0726. Men det var precis som det där med Gonsi och Fallenum C, att det stod att det var samma. Ja, just det. Det här är ju Schlagkirchen. Schlagkirchen är jag. Jag trodde att det var Herberg direkt, men nej, vi fortsätter. Då förstår jag varför det står 706. Men det är bra att vara uppmärksam. Fast det var jag inte när jag inte kollade på bilen där till 21, men det är... doesn't matter. Den här kommande delen här, den har ni ju inte sett för att liksom 10N och Vanderbuss, de gick ju som längst hit, utan hit är det ju bara 311 som har gått. Oj, förlåt, förlåt. Var det lugnt? Hallå? Vad vinkar jag åt polisen? Så här har jag inte varit på ett tag. Här har jag inte varit sedan 301. Var inte det den första linjen jag körde? Jag kommer inte ihåg. Något sånt. Det är för mig att det var den första jag körde. Men visst är det för att själv ändå, men liksom, det är ju snällbuss, jag ska köra snabbt. Haha. Ska se, jag ska ta och kolla en sak här. Ja, det står faktiskt Herberg. Jag tänkte ifall de hade varit lata så stod det bara på att Kinso. Nu kommer det tåg. Yay.
Einmal normal bitte. Danke. Ha, Zwillinge. Nej. Det stannar inte. Det fortsätter köra. Hopp. Och då fortsätter vi köra. Sightvisor 0728. Ja, det tar ändå bara 4 minuter tycker Väberpark från Sightvisor står det på förbran. Ja. Det är en snabb buss. Jag ska köra snabbt. Det är en snäll buss. Små snäll fan. Men det finns väl ett ställe som 301 stannar på. Det är det efter lokalban eller är det... För det är två hållplatser i Sightvisor, kommer jag ihåg. Det är lokalban och så är det någon till. Jag vet inte om vi kommer hoppa över den eller om den kommer efter lokalban och så. Det är ju där vi den har svängt. Och just det, som ni ser så är det mycket bättre framerate nu än förut. Jo, det verkar som att den hållplatsen är efter. Den som 301 stannar på i Sightvisor. Där, ja, där är en 301. Sightvisor åtsmitte. Jag kommer vi möta den bussen här. Om jag inte hinner köra före med det. Tror jag inte. Ibland är jag i bussarna lite snabba, men ibland är de lite sega också. Yay! Kör! Jag har väjningsplikt. Jaha. Hallå. Ah! Det var nära. Okej. Då, här har vi inte varit förut. Wow, nu kör jag rätt in i träd. Finns det bakom kröken? Lite hus. Det ser ut som att vi kom in i något nytt ställe, men... Det gör vi i och för sig, men jag ska inte stanna här. Visenamt. Sightvisor. Det här ser typ... Ja, det här ser typ exakt ut som vid Fallen om C. Mellan Fallen om C och Gon C. Det är så här, en trekorsning och så är den mack där.
då kör vi ut på den här. Jag vet inte om man vill kalla det motorväg direkt, men här kan man köra snabbt i alla fall. Juhu, snällbuss. Och den här sträckan kommer jag nog fast forward när jag åker tillbaka, för att det kommer se rätt roligt ut. Som när jag kör typ, ja, när man kör Ski Express, då kör man ju motorväg, fast den är tvåfilig. Alltså fyrfilig. Den här är ju sexfilig. Eller tre, alltså 3x3. Den Ski Express motorvägen, den är 2x2. Nu vet jag inte dock vad hastighetsbegränsningen är här, men jag antar att det är 80. Men det stod inga skylt. Det skulle kunna vara 80, men jag kör i 90, så det verkar som att det gör de andra bilarna med. För att jag kommer inte direkt i kapp dem. Den där röda bilen, den gasar ju på jättemycket. Den är ju redan borta. Jag vet inte om det kanske är anpassat för 100 det här, det tror jag inte. Ja, nu är vi redan i Bajsberg. Jag som bara, tar det bara 4 minuter? Det tog bara 2 minuter. Men 3. Det var gult. Vad gör du? What the f... Oh my god. Det var skrämmande. Morgen. Einmal normal, bitte. Einmal normal, bitteschön. Ausgenommen Linienbusse. Det står ingen hastighetsbegränsning, utan det står bara inte 50 längre. Jag antar väl att det är 80, eller så är det fri fart. Jag vet inte om de har gjort så att det typ skulle vara en bussfil, för att det är lite tjockare linjer där. Oj, lagg. Ja, det höll på att loada massa grejer. Nu kör vi på den här roliga rampen igen. Vad fint det är scheisse. Så här, vi rullar ner i neutral härifrån. Eller vi måste ju bromsa lite med det. Bajersberg, Hauptbahn. Diese Fahrt endet dort. Bitte alle aussteigen. De bara försvinner. Logiskt.
Oj, nästa går nu, står det. Jag går av då. Var står det att det ska gå den här eller? Nej, det står inget. Nej, då är det väl bara... Ja. Jag trodde att det skulle gå nu direkt efter. Men det gjorde det ju såklart inte. Oj, nu hänger passagerare på när jag bara... Njå. Ja, nu står det nästa. Ja, nu står det nästa bajsberg på BFS 0750. Bra. Då kör vi den i nästa episod och ja, det är nästa episod, så vi hörs i nästa episod. Hej då.